Swedish Lapland. Vast, unforgiving, far from anywhere. This is a story of the unknown, about inner peace, success, and failure. This is the unnamed peak. Evelina, är du redo? Jag är redo. 3, 2, 1. Evelina dropping. Nej, Evelina. Fuck. Hur känns det liksom när man ser sin partner på berget krascha så där hårt? Vad väcker det för känslor? Nej, men den initiala reaktionen för mig var ju att det där är en otroligt våldsam krasch. Och direkt ställer man sig på att de här närmsta 30-60 minuterna kommer vara väldigt tuffa för hela gänget. Nej, Evelina. Fuck. Nej, Evelina. Fuck.
fuck. Hon är okej. Gud vad skönt. Herregud vad hon skräms. Så Evelina åkte det där åket helt fantastiskt. Sen tog hon nog en av de läskigaste krascherna jag sett på länge. Det är läskigt här ute, vi är långt ifrån hjälp och hon var andra åkare ner. Så vi har långt till att hjälpa henne, men så gå upp och hjälpa henne samla in sportaffären hon har spridit ut här i Storreitas vaggi. Och Evelina, vad glad vi är att du gör dina yogaövningar. Hade det där varit jag vet inte fasen om jag hade åkt skidor mer den här vintern. Kom hit. Jag är så glad att du är okej. Det var så jäkla korkat att det blir sådär liksom, men det känns som att jag har liksom alldeles bra fart och sen så blir det bara för mycket. Det var inte meningen att, alltså det var så här, jag kunde inte, det var så här, okay, antingen hoppar den eller så kommer du krascha över den liksom. Jag är bara glad att du är okej. Så jäkla onödigt. Så känns det. Känslan för mig att få stå på toppen själv är en väldigt fin känsla, för att det är verkligen så här, det är ingen runt omkring och man bara, det är verkligen en känsla av att man är så liten på en sån stor plats. Och då kände jag egentligen bara väldigt lugn men peppad och liksom fokuserad. Och sen när jag åkte ut så kändes snön superbra inne i åket. Kommer ner till kruxet. Tycker att jag tar ner ändå farten ganska bra. Hoppar det och sen när jag landar så är det bara som att jag landar i en alltså som att jag gått från att ha superkontroll till att landa i någonting som var så jäkla fort. Och bara kände bara direkt att okej, nu går det väldigt, väldigt fort. Och det kändes lite grann som att det blir typ 1% att jag kommer kunna stå hela den här kartongbiten ner till crewet. Hoppa över en annan sten det var ju absolut inte planen, men det var min enda utväg. Och sen efter det så bara exploderade jag och kraschade hela typ 200 meter ner. Och det var så här, det var så en otrolig känsla, och alltså även om jag kände tacksamheten över dagen och åket tas inte ifrån, men den känslan för mig själv att så här, jag vill inte utsätta crewet för den belastningen. Förlåt, jag känner som att jag äventyrar allt genom att göra alltså så här, det är det jag känner mer för er än vad jag känner för mig själv. Gör det inte det. Jag tycker är så otroligt. Ja. Det är ett kontrakt vi alla skriver under på här ute. Ja. Vilken sekund som helst kan allt ta slut. Det vet du. Ja. Och det hade inte blivit stordåd i bergen utan den inställningen. Nej, det hade det inte. Man är en familj här ute, så är det. En grupp som sticker ut här och kör toppturer ska vara väldigt bekväma med varandra. Veta vad man har varandras risktagande och även grupptryck och sånt kommer in i bilden jättemycket. Man måste förstå, man måste veta att alla dina partners kan ta sina egna beslut och inte skäms för att säga nej eller tycka att den är töntig eller liknande, utan man måste lyssna in och verkligen ta gemensamma beslut här, för att det är inte bara det för dig själv som åker ett åkare det kan bli farligt, utan du kan äventyra dina vänner också om de behöver hjälpa dig på ett ställe som till exempel inte är så bra. Det är egentligen lite underligt att inte fler skidåkare tar sig ut för att gå på topptur i fjällen runt de här stugorna. Under vår vecka i Nallo så såg vi bara våra egna skidspår, trots fina förhållanden och väder.
Vart vi än vände blicken fanns en lockande fjällsida redo att bestigas. Något för alla färdigheter och riskaptit. Kanske beror det på avståndet till civilisationen, att det är för långt till hjälp om något skulle hända. Eller kanske bara de flesta nöjer sig med att tura igenom dalarna och se på utsikten på väg mot nästa stuga längs rutten. Det är kanske bara vi som är de konstiga, som vill bo på samma plats hela resan. Det är inte direkt så vi klagar, när all åkning här är i stort sett orörd och vi kan bara välja och vraka. Åh, Nallo! 5, 4, 3, 2, Jakob droppar! Yes, okay! Drömmigt! Så fint! Det var helt episkt. De trodde inte vi skulle få idag. Nallostugan är en av STF, Svenska turistföreningens drygt 40 fjällstugor placerade längs de många vandringsleder som sträcker sig genom norra Sverige. Hit ut måste man ta sig för egen maskin då motortrafik är förbjuden. Så för en sån här resa krävs fullastade pulkor med mat och utrustning och en lång promenad genom dalgångarna. I stugan välkomnas man av en stugvärd som ser till att alla har det bra och stugan ses efter. Värden är också på plats för att uppdatera lavinprognoser och ge oss information om väder via satellittelefon. Stuglivet är såklart lyx jämfört med att bo i tält. Här är det lätt att torka utrustning och laga god mat. Att få sova bekvämt i en säng kvällen innan en topptur är ovärderligt när man har en stor dag framför sig. Kolla månen, det är nästan fullmåne. Vad är det här för ställe egentligen, Evelina? Väldigt, väldigt vacker morgon. Berget känns inbjudande. Ingen vind, solen kommer upp. Det känns spännande och nyfiket vad den här dagen kommer att erbjuda. Okej, majestätiska östface. Ses om ett par timmar. Håll dig kallt. Håll dig mjukt.
kommer vi snart att rita lite linjer på dig. Det är nu det händer. Förutom att få komma ut hit och bara känna lugnet som en så här isolerad plats ger den, var ett outtalat mål med resan att få åka ett åk jag hittills bara fått se bilder på. Berget ligger direkt i blickfånget från stugan och det stirrar på en varje dag vid morgonkaffet. Det har egentligen allt jag letar efter, men som också skrämmer mig. Den översta delen är så brant som skidåkning kan bli och det avslutas med ett klippband utan någon annanstans att ta vägen. Hängdrivorna ovanför skulle göra en klättring av åket oansvarig, så det enda sättet att ta reda på snöförhållandena skulle vara att gå runt berget och droppa in från toppen. Det finns oerhört lite information om berget i sig. Det har inte ens ett namn, bara en höjdmarkering på kartan. Allt det här gjorde resan så mycket mer spännande. Att ha en målbild att drömma om, och om turen var på vår sida, att också förverkliga. Jaha, vad säger du då? Toppen, 1721, det ej namngivna berget. Vi blickar ut över Kebnekaise-massivet. Kebnekaise har lite Jesus light på sig just nu. Nu är det faktiskt nedförsbacke ner till vårt åk. Nu ska vi glida. Spana in det. Tungan rätt i munnen, Jakob. Shit, här skulle man verkligen inte vilja trilla ner. Nej. Vart ska vi gå över till? Till platån här borta. Smal liten brygga. Snyggt jobbat. Fan vad bra. Fan bra vi är. Nu står vi här. Står vi Jag här. håller hela drömmen på att gå i uppfyllelse. The anticipation. Shit, alltså wow. Wow. Här är det inte någon driva. Och det är riktigt jävla brant. Ja, det är det. Fast samtidigt är det nice, man ser hela linjen härifrån. Och sjukt fin snö. Oj. Ska jag stå här eller ska jag? Vi kan komma hit, det är Jag helt kommer. lugnt om du vill få bekanta dig lite med fejset. Ja, det hade varit kul att se. Ja, men det här är ju linjen. Här har vi den. Och här kan man bara blästa. Och man har jättemycket plats att stanna åt höger. Ja. Ska jag lägga lite mer så här då? Det ska liksom lägga... Det ser jävligt snyggt ut därifrån. Är du med? Okej, vi är redo för dig, Jakob. Jakob redo. Kan vi få en inräkning från 10? 10. Droppar om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dropp! Yeah.
fan! Alright! Yeah! Yes! Åh, fy fan! Vilket jävla åk! Yes! Alltså, det åkte som en absolut jävla dröm. Åh! Det var det jag kom hit för. Vi gjorde det. Mindre nervös nu? Ja, Åh gud. bra Jag med. shreddat. Vad fett! Gud, okej, jag måste få prata med Evelina. Evelina, jag kan meddela att snön är primo. Sluffar inte, spricker inte. Det går att åka väldigt fort. Outrun ett kartong, men i hög fart var det faktiskt inga problem alls. Det är helt slätt. Okej, det såg super nice ut. Supergrymt jobbat. Men man får bara lyssna på sin magkänsla som min mamma skulle sagt. Sin intuition. Så får man komma ihåg att at the end of the day så gör vi det här för att det är kul. Så Ska man inte glömma bort. det ska man inte glömma bort. Fokuserad men ha roligt. Okej, Evelina, är du redo? Jag är redo. Okej. Då får du 10 av mig. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evelina dropping. Jag kan ju inte riktigt gå så jättebra just nu. Och jag känner att helikopter, alltså nej. Då liksom kryper jag hellre ut. Så nu får det bli så att Jakob får dra mig i en pulka. Vi är verkligen ett team och vi gör saker tillsammans. Oavsett om det inte blir som man tänkt sig så löser man det. Så vi kommer lösa det. Och folk kommer bli starka. Här går Jakob med mig. Det var inte riktigt så här vi hade tänkt oss när vi väl satte fart på detta äventyr. Att jag skulle hamna i pulkan på vägen tillbaka. Men vi jobbar som ett team och vi går ut som ett team tillsammans. Så over and out. They are